Green Talks Live. Jag heter Hanna Olvenmark och du kanske känner igen mig som Portionen under tian. Men jag är just nu här vid Gunnebo slott och trädgårdar som är en jättefin omgivning utanför Göteborg. Strax utanför Göteborg. Och det är också en av Sveriges bäst bevarade 1700-talsanläggningar. Och här kan man göra jättemycket spännande saker. Man kan gå slottsvandringar, äta i den härliga restaurangen, man kan ta del av kurser och evenemang och mycket, mycket, mycket annat. Och vad som är lite extra roligt med Gunnebo tycker jag, som då är intresserad av mat, är ju att här har de en jättefin köksträdgård som de som utvecklas i samarbete med kockarna. Så det som odlas i köksträdgården kan man sedan då få äta i restaurangen. Och det är lite det temat vi har idag på den här liven. Vi kommer att prata odling och vi kommer också att laga mat på det som vi då har pratat om. Och jag kommer inte göra det här själv, utan med mig idag så har jag trädgårdsmästare Viola. Jag kommer att prata med köksmästare Patrik och också en biolog. Så det är faktiskt ett ganska fullspäckat schema vi har framför oss här nu, de här 45 minuterna. Så jag hoppas verkligen att du sitter bänkad med en lunchlåda och är med oss här, för mycket, mycket spännande, tycker jag i alla fall. Men innan vi drar igång så ska vi ta ett litet snack här med Anna Lundén som är miljö- och kvalitetschef på Mölndal Energi. Och det är ju Mölndal Energi som står bakom de här Green Talksen. Så jag tänker nu presentera Anna. Så hej Anna! Hej Anna! Hej! Kan inte du berätta lite varför ni har startat Green Talks? Jo, absolut. Mölndal Energi vill vara drivande i omställningen till ett hållbart samhälle. Och vi har redan ställt om vår egen produktion och vår egen verksamhet. Och vi använder nu mera enbart förnybara bränslen. Men vi vill också hjälpa till att inspirera våra kunder och andra till hur man kan leva mer hållbart i sin vardag. Och det är det som initiativet Green Talks handlar om. Jättespännande och jättekul, verkligen. Och vi kommer träffas lite senare, men nu ska jag kila bort till trädgårdsmästare Viola. Så tack så mycket, Anna. Ja, ses sen. Ja. Hejdå. Så nu ska ni försöka hänga med här. Så Viola, hon sitter här i något grönt här. Och så kommer hon att prata lite odling med oss. Och det är också så att ni kan skicka in era frågor i programmet. Så gör gärna det, så tar vi det liksom allt eftersom. Hej Viola! Hej Hanna, välkommen! Tack så mycket, jag hoppar in här. Är det okej? Kom! Kom med här. Vad? Jag sitter här och skördar lite libbsticka till köket. Jag hoppar in här bakom dig här bara. Bakom mig, precis. Ja men kul, hej! Och hej. Libbsticka, sa du? Ja. Den finns på menyn faktiskt nu här, på fiskrätten. Och det är en flerårig kryddväxt som vi odlar här i gamla köksträdgården. Och den är kanske inte jättevanlig. Har du smakat den någon gång? Alltså jag har faktiskt en burk lipsticka. Du har en burk lipsticka? Ja, men jag har inte ätit den. Men kanske får jag ta en liten bit. Varsågod. Jag tar ett litet. Ja, precis. Ta ett litet blad. Den är ganska skarp och ganska kraftig smak när man äter den sådär. Det här är ju. Det är väldigt, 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 väldigt gott. Ja. Men jag har faktiskt inte lagat mat med det. Men vi ska göra det idag. Så ja, precis. Den kommer ingå i receptet. Det är faktiskt en av kockarnas favoriter här. Den kommer upp ganska tidigt på våren. Så då skördar vi ganska mycket av de här fräscha nya bladen som kommer. De använder den ganska mycket i kalla såser och dressingar. Och ja, till fisk ofta. Sen kan man också göra ett grymt örtsalt på den. Som jag har lärt mig av Patrik och gänget här. När den blir stor sen, när den får växa upp livstickan, så får den höga blomställningar och sen kommer frön när den har blommat över. Och då kan man ta de här fröna och mortla ihop med grovt salt och vitlöksklyftor. Så sen låter man det torka, så får man ett örtsalt som smakar precis som herba mare. Oj, vad härligt! Ja, skriver ni ner det nu? Det kanske man kan göra med andra örter också? Ja, absolut. Det kan man göra med massa grönsaksrester eller blast som man har i trädgården. Precis. Men gud vad härligt. Men kan inte du berätta lite mer om vad du gör här? För att du hoppar vi rakt in i livstickan. Ja, precis. Ja, absolut. Det kan jag göra. Nu sitter vi här i gamla köksträdgården och det är ett historiskt namn. Redan när man kom till platsen här på 1700-talet skulle börja bygga Gunnebo så fanns det en köksträdgård här. Okej. Så att den här platsen har en lång odlingshistoria sedan flera hundra år tillbaka kan man säga. Och idag så odlar vi både fleråriga och ettåriga växter här, som kryddväxter som libbstickan till exempel. Och även med gamla medicinalväxter där borta. Och sen har vi vårt snittblomskvarter bakom oss där vi odlar vår årsförbrukning av snittblommor. Så här odlar vi lite olika typer av växter.
Sen har vi även en ny köksträdgård, nya köksträdgården som ligger på andra sidan restaurangen. Där odlar vi grönsaker i en 6-årig växtföljd. Mycket, mycket grejer helt enkelt. Det här med odling och så, det känns ju verkligen som att det börjar bli verkligen mycket mer populärt. Absolut. Och jag kan ju då erkänna att jag är väldigt dålig på att odla. Jag dödar det mesta i växtväg. Men nu har jag skaffat en sommarstuga och är väldigt peppig att liksom göra lite mer roligt. Det. Men kan inte du liksom berätta lite vad som skulle vad kan vara ett typ jättebra att börja med? Ja, ska vi gå bort till våran bänkgård då? Ja, så har jag lite tips där som vi kan kika på. Nu får följa med till Violas bänk. Yes. Ska vi se så att man inte snubblar in i någon gröda här. Precis. Och som sagt, har ni frågor så släng in dem här, för här har vi verkligen odlingsproffset. Här i de här ramarna, här avhärdar vi alla våra småplantor som kommer från drivhuset. Så det är som en sorts mellanstation innan de ska ut i bäddarna. Okej. Okay. Mm. Yes, men du frågade efter något enkelt. Ja. Det enklaste man kan odla, ärtskott. Det är ju superenkelt och även väldigt ett billigt och bra sätt att få liksom eget grönt fräscht material att klippa och ha på smörgåsen eller salladen eller vad man vill. Det är vanliga alltså gula ärtor som man gör ärtsoppa på. Använder du det ibland? Alltså, jag har, det där har jag faktiskt gjort. Det har du gjort, vad bra. Ja. Fyll halva krukan med jord ungefär på med ett lager ganska mycket torra vanliga gula ärtor bara. Och sen täcka med lite jord och så vattna. Kan man ju ha den på köksbänken. Man behöver inte ens ha balkong för att odla ärtskott. Nej, det är ju väldigt. Det kanske är ganska många som inte har balkong. Så det är ju ett perfekt sätt då att kanske komma igång med lite odling hemma. Ja. Och visst kan man klippa dem där? Det kan man ju klippa dem, ja men precis. Och sen så när man tagit en skörd så åtminstone en till fin skörd brukar ju kunna växa upp. Så man behöver inte slänga när man klippt första gången utan kan den få stå kvar. Så kan man ju starta nya krukor så där med någon vecka smäller upp så har man alltid så tillgång till färska ärtskott. Så det där är något så här då super, super basic och kul att börja med. Och det kanske är så att många till och med har gula ärtor nu i sina skafferi så kan ni kanske sätta igång med det redan idag. Men finns det någonting som om man skulle ta liksom en nivå liksom längre, vad skulle du kunna rekommendera då? Ja, då kan vi kika på den här som är en av mina absoluta favoritgrönsaker. Bondebönan. Mm. Det är heller inte någonting som är supervanligt att äta idag kanske, men det är en gammal, alltså det var ju stapelföda förr, lite som rovor och så, som man åt ganska mycket utav, men som idag har blivit en delikatess igen. Det är inte jätteofta man ser dem i mataffären, eller hur? Nej. Och framförallt så är de ju inte lika goda om man köper dem i butik som de är när man skördar dem färska och egenodlade såklart. Som det brukar vara. Ja, jag har odlat bondbönor i sen jag blev trädgårdsmästare, vilket är typ 10 år sedan nu, varje år. Jag kan inte vara utan dem. Det är en av mina absoluta favoriter, som sagt. Och hur, för det är ju faktiskt så att ni som tittar nu kan gå in i eventet som ni har hittat, eller Green Talks-eventet, och där kan man klicka på en länk för att få hem en påse med fröer till att odla bondbönor om man vill göra det själv. Och måste man göra det här på balkong, eller? Nej, det går ju bra antingen en stor kruka eller någon sån här äpplåda eller någonting sånt på balkongen eller ute i ett trädgårdsland, ett odlingsland, går jättebra, vilket som. Men man behöver vara utomhus för... Ja, det är ändå bättre utomhus, precis. För bondbönan är faktiskt ingen, den är inte släkt med de vanliga andra bönorna, utan den tillhör ett eget släkte som heter vickersläktet. Och det innebär att den är ganska så köldtålig faktiskt. Man kan så den så fort jorden reder sig, brukar man säga. Det är ett sånt där uttryck. Det betyder att jorden inte har kärle i sig eller att den inte är så pass blöt så att det bara klibbar på krattan, utan man kan handskas med den. Okay. Och så tidigt kan man så bondbönorna ute. Här har vi satt dem i små pluggar som vi har petat ner en böna i varje. Men det behöver man inte göra. Man kan peta ner dem direkt i landet ute också om man vill. Det går bra. Och vad är det vi käkar av den? Ja, precis. Det som Patrik kommer använda sig av, det är ju då de torkade bönorna som har skördats förra året och sen har legat torkade, som man sen får koka och blöta upp igen. Mm. Och det var väl så man mycket åt dem förr, att man kunde spara skörden till andra årstider när man inte har en massa skörd i trädgården. Då är det då som växer upp en sån här liksom skiva? Precis, så är det, absolut. Men sen kan man också äta... Ett annat tips, när de blir ganska höga kan man berätta först, så att de kan behöva lite stöd. Men det blir ganska höga plantor som kommer blommor på dem. Och efter blommorna så kommer de här baljorna då, eller bönskidorna kan man säga, som är ganska stora.
Och inuti så ligger bönorna. Det är som den mest fantastiska förpackningen som naturen har skapat, tycker jag. Man öppnar den här gröna bönskidan och så är det som ett vitt, mjukt, gosigt ludd där som alltså, bönorna ligger i. Som också doftar jättegott när man öppnar en färsk bondböna. Det måste ni testa och lukta på om ni odlar bondbönor. Ja, men klicka gärna in hem den här fröpåsen som då är gratis, och det är väl först i kvarn på dem, så kan ni odla det här och få ta del av det här luddet och doften. Men en annan sak man kan tipsa om är att när de har blivit höga och blommat så kan man faktiskt toppa dem och klippa av topparna, och även de kan man äta. Det smakar lite sådär fräscht och grönt och ärtigt. Och det gör både att bönorna faktiskt mognar lite snabbare, och sen så slipper man också, oftast får man annars lite sådana här svarta bladlös i toppen, men det kan man slippa om man toppar dem. Mm. Så det kan vara ett bra tips. Sen kan man då äta dem, ja, men antingen färska, eller så kan man torka dem och spara dem och använda dem senare. Ett annat bra tips med dem är att man kan ta, det är väldigt lätt att ta egna fröer på alla ärtor och bönor, så om man sparar några så har man frön till nästa år, så behöver man inte köpa frö nästa år. Det är ju super smart. Och det här är ju då alltså för att odla utomhus då, ja, eller i balkong eller trädgård, går bra. Absolut. Men nu kanske inte jättemycket har kommit upp så, eller, utan vi kanske kan gå lite till naturen. Precis, eller så. Just det. Ja. Och vad kan vi hitta där nu? Så lite grejer här som vi hade letat upp. Den här lilla bressman till exempel. Den är liksom plockande. Ja, får du jättegärna göra. Den växer som ett ogräs här i vår köksträdgård. Den växer också vild. Och den smakar precis som kryddkrasse, tycker jag. Den här som man odlar på bomull när man var liten. Lite pepprig och liksom kryddig smak. Den använder vi ganska mycket i köket här tidigt, innan vi har börjat få för mycket skörd i våra odlingsbäddar. Så skördar vi den här. Och sen har du lite annat som ligger där också. Precis. Den där känner jag igen. Den känner du igen. Ja, de har bränt mig på. Nestor. Och det har till och med jag använt i matlagningen också. Ja, precis. Superbilligt och bra ju. Ja, men det är också, det är en superväxt. Inte bara för oss att äta och för fjärilar, som vi kommer in på lite mer sen med Jonas. Men det är också en väldigt användbar växt för oss som odlar. För att man kan göra världens bästa näringsvatten med den. Mm. Jag har ett hemligt nästelställe bakom muren där. Okay. Som jag går ut sen på sommaren när de har blivit stora. Så går jag ut med en hink eller en tunna och fyller med nästlor. Sen fyller man upp bara så att de täcks med vatten. Och så får det stå någon vecka. Sen så luktar det väldigt illa, men är en superbra ett superbra näringsmedel som man kan vattna ut i landen på sina grönsaker. In och plocka nässlor då, eller ut och plocka nässlor och fyll med vatten, så har ni värsta grymma... Späd ut det 1-10 bara, så okay. Är det lagom sen. Ja, så inte 1-10 i Jolas recept. Ja, men det är ett jättebra tips verkligen. Mm. Så kan man använda det på det här då. Precis, så det växer extra bra. Och sen har du något som ligger... De långa där. Ja, de vet känner jag du igen den? Ja, precis. Ja, men det gör jag ju. Ramslök eller ramslök. Precis. Jag säga. Ja. Det är ju fantastiskt gott. Ja, och det är ju skördetid på den nu i april kan man säga. De är bäst innan egentligen, nu har de här börjat få lite blomstänglar och blomknoppar. Och då blir bladen lite liksom kraftigare och inte lika... fina längre. Så att egentligen så april är den bästa skördemånaden tycker jag på ramslök. Den här kan man ju hitta vild ute. Växer i stora bestånd i alltså lövskog, mullerik lövskog som också har ganska mycket kalk i jorden. Där trivs de och fuktigt. Det luktar så gott nu. Det luktar lök, ja. Eller hur? Mm. Precis. Ja. Jag kommer ju sno med mig där. Ja, det får du göra. Ja. Upp till matlagningen. Precis. Ska göra lite gott fram. Och vet du vad? Nu har det kommit in lite frågor också. Så jag tänker att jag ska hiva fram frågelådan. Och här ska vi se här då om jag kan se. Ja. Och här har vi fått in en fråga så här. Hur torkar man bönor? Om man då har fått upp de här som bondbönan och tagit ut dem i skidan. Ja, hur torkar man? Då vill man att de ska ligga någorlunda luftigt och varmt då, torrt såklart. Så man kan ha, om man har något nät eller någonting, en korg eller någonting som man sprider ut dem helt enkelt. Ska de ligga en och en liksom? Ja, inte precis. Inte packade på varandra utan lite med luft emellan sådär. Och så får man,
jag vet inte riktigt hur långt det kan ta, ett par veckor kanske, men så att man känner att de är helt torra innan man liksom lägger in dem i någon burk eller så. Just det, för annars kanske de kan mögla. Ja, precis. Ja. Men det låter ju inte jättesvårt i alla fall. Nej men det kan man göra själv. Det man måste problem. Inte ha en tork eller något. Nej, det måste man inte. Det går bra ändå, precis. Nu, bra fråga. Mm. Och sen har vi också fått en fråga här då. Hur känner man igen ramslök ute i naturen? Ja, precis. Man kan ju se precis här bladet, de här bladen. Ja, eller hur? De är liksom långa och platta och spetsiga. Det brukar vara som liksom, de brukar växa i tuvor men också i stora mattor. Liksom. Det brukar finnas ganska mycket när man väl hittar den. Det som är lurigt och som man ska tänka på, det är ju att det finns en annan växt som är ganska giftig, som heter liljekonvalj, som har blad som liknar denna. Men alltså, det är inte så läskigt ändå, för att om man bryter ett blad här, som sagt, så känner ju vi att det luktar ganska så mycket lök, och då kan man känna sig trygg med att äta den. Då är det inget. Liljekonvalj luktar, den luktar inte lök. Ja. Precis. Mm. Nej. Så det är det som man får göra. Och det är ju jätteviktigt att tänka på. Och sen har det kommit in en fråga här också, så varför har man en 6-årig växtplan? Ja. Vad ska man tänka på? Precis. Det har man för att vi odlar ju ekologiskt. Vi är ju en kravmärkt anläggning, Gunnebo. Och då är det viktigt att man förebygger skadedjur och växtsjukdomar och jordtrötthet och så. Vissa grödor som till exempel kål är väldigt näringskrävande och tar väldigt mycket av jorden. Och så finns det andra som ärtor och bönor som kallas för närande växter. De liksom nästan tillför jorden, låter jorden vila. Mm. Så det gäller att varva olika växtfamiljer så att man inte liksom tröttar ut jorden eller uppförökar någon sorts sjukdom eller skadedjur. Det är som ett förebyggande arbete för att vår jord ska må bra när vi odlar ekologiskt. Okej, det är därför helt enkelt. Utav en växtföljd, precis. Alltså det här är ju superspännande och jag skulle kunna stå här med Viola hela dagen. Men jag behöver ta den där ramslöken. Ska du ta ramslöken? Jajamän, så kommer du få smaka på det här sen. Ja, vad trevligt. Så tack för det, Viola. Tack, ses vi sen. Det gör vi. Ja. Nu ska jag bege mig vidare till biolog Jonas och vi ska prata vidare om lite allt möjligt. Så häng med här nu. Ja, det där var ju väldigt, väldigt intressant och jag är som sagt supergrön, bokstavligt talat, på odling. Så jag ser fram emot att applicera det här. Glöm inte att ta hem den här bondbönsfröpåsen nu då. Så kan ni börja odla bondböna och torka sen kanske. Och här har vi Jonas. Hallå. Hej. Jonas! Hej Anna! Hej! Där har ju du ramslök. Ja, det har jag. Den såg jag faktiskt uppe på Kinnekulle här i förra veckan när den växte vilt i naturen. Det var ett helt hav av de här fantastiska gröna bladen. Kinnekulle, där kan man ju verkligen lära sig och se vad som är ramslök och inte. För där är det, liksom, som du sa, ett hav. Absolut. Ja. Men det har ni inte här? Nej, det har vi inte. Var ska vi ta vägen nu då? Du, nu ska vi upp till Patrik. Och vi ska ju laga mat där uppe. Ja. Så jag tänker att du ska få hänga med dit upp. Och eftersom du är ju sån superexpert på mycket som har med biologi att göra, så kanske du kan lära mig ett och annat. Ja. Och tittarna. Vet du vad vi ska laga för något? Det vet jag. Vi ska ju faktiskt bland annat laga ramslök. Och vi ska också laga med bondböna. Och en lipstickvinägrett. Okej. Okay. Ja. Och vi ska också använda oss av det Viola visade som till vattnet då, nässlorna. Ah, nässlor. Det är ju jättebra med nässlor. Alltså människan har ätit nässlor i säkert hundratals, tusentals år. Mm. Linné, han skriver att man plockade som grönkål tidigt på våren. Okej. Okay. Ja, och det är viktigt att man tar dem tidigt på våren. För sen på sommaren när de är grova så får de en slags kristaller i sig som inte är så bra för djurarna. Så nu då är det alltså helt rätt tid att plocka? Absolut. Och det är inte bara människor som gillar nässlor. Nähe. Utan även fjärilar gillar nässlor. Så vad gör de då? Alltså de äter det? De äter nässlorna och det är fjärilarnas larver som käkar nässlorna. Och ja, du har kanske hört talas om nässelfjäril. Ja, men ja, det har jag gjort. Ja. Ja, och det är ju en ganska vanlig fjäril som säger. Men det finns massor av andra fjärilar. Tistelfjäril, amiral, vinbärsfux och det finns kanske ett 70-tal sådana här små nattfjärilar och som alla deras larver äter jättegärna utav nässlorna. Men det är bara larverna som äter? Bara larverna som äter utav nässlorna. För de vuxna fjärilarna, ja,
De flyger ju runt och så letar de efter blommor där de söker nektar. Just det. Med sin långa, långa, långa sugsnabel. Och så att om du nu vill hjälpa fjärilarna lite på traven, så ska du se till att spara ett gäng nässlor hemma i trädgården och sen så kanske ha färggranna blommor i din rabatt. Och varför, för att hjälpa dem med vad då? Ja, för att de här vuxna fjärilarna, de äter ju ut av nektaren. Ja. Så att, och alla behöver mat. Det behöver djur, det behöver människor. Och då hjälper vi dem. Och många av de här fjärilarna, de är ju utrotningshotade idag. Ja. Och många blommor har försvunnit i naturen. Så på så vis så kan du hjälpa till och gynna den biologiska mångfalden då. Så genom att då lägga lite nässlor och lite blommor och sådär, så kan man alltså hjälpa både larverna och de vuxna fjärilarna? Exakt, då, och det är det som är ekologi, ja. Så att säga. Att det behövs olika typer av miljöer på olika ställen. Ja. Och ska du odla, så jag tycker ju, det spelar inte så stor roll, de ska vara färggranna. Ja. Men jag tycker ju att kryddväxter är jättebra. Och ja, kryddväxter, det gillar både fjärilarna, och de kan du ju ha i matlagningen också. Men äter inte fjärilarna upp mina kryddväxter då? Nej, det är ju det som är det fina. De käkar ju bara ner i blomman och suger den här nektaren. Ah. Medan larven äter ju på nässlorna. Men det kan de gott, de kan ni få dela på, tycker jag. För det finns ju gott om nässlor. Ja, men då kan man liksom ha lite symbios då, helt enkelt. Exakt. Men det här är ju också superintressant och tiden går så himla fort. Men tack så jättemycket för den här informationen, Jonas. Du kommer faktiskt få komma tillbaka snart, för nu ska vi ju då gå och laga lite nässlor. Ah, så får du smaka på det sen. Ja, ah, det ser jag fram emot. Ha det gött. Tack så mycket. Hej då. Så nu ska vi ta och ta oss till Patrik då, som är köksmästare här på Gunnebo. Och han sitter här. Kolla här, vad fint. Du har riggat upp här, Patrik. Hej! Anna, välkommen. Ja, nu har jag dukat upp ett kök. Jajamän, kolla vad jag har till dig. Och kolla det. Ja, här får du lite... Alltihopa. Jag har blivit kompis med trädgårdsmästaren ordentligt. Vad fint. Ja. Du är ju alltså köksmästare här. Stämmer bra det. Ja, ja. Och du kan en hel del av mat, eller hur? Jag gillar ju det. Ja. Alltså, jag älskar ju mat. Ja. Nördigt på hög nivå, kan jag säga. Men det kan man nästan se här, jätteroligt. Så kan inte du bara liksom berätta nu lite, vad är det vi ska laga för någonting? Vad vi ska hitta på? Mm. Nej, men jag tänker mig lite grann det här med att man ska ge sig ut i skogen och man kan göra det enkelt. Men man kan också göra en liten förberedelse lite. Så vi har förberett hemma i köket en del. Och sen har jag tänkt, under tiden man går så plockar man ihop det sista. Ah. Så vi ska äta det som då naturen ger mycket. Och det jag fick med mig lite på min liksom, ja. Promenad. Ja. Det är ett kul sätt, och det är ju också någonting som man följer säsongen med. Mm. Så att det blir ju väldigt nära miljön, eller naturen så. Ja, men verkligen. Och också kul, för då får man äta varierat. Ja, men precis. Och också lära sig. Ja. Det blir ju lite roligt att gå den där stigen. För man ser ju att det är olika saker varje gång man går. Ja, men verkligen. Så vi ska steka lite nässlor, ska vi göra. Gott. Och då tänker vi oss att vi ska inte blanchera dem, vi ska steka dem rätt på bara. Ja. Och sen har jag tänkt quinoa, ja. Göra som en liten salsa, så de har jag kokt färdigt. Ja, men shit, så vad härligt. Så de har jag med mig en liten burk här. Och sen så ska vi göra med en liten sallad. Mm. Och då har jag ju varit, när du har varit runt här, så har jag varit och gått här precis i närområdet och plockat ihop det som finns här då. Så det blir ju, ja, verkligen äta du står liksom. Så, så det blir en sallad, lite ljummen. Sen har jag också tagit morot och bakat den i ugnen så där länge, så den är så här supermjuk. Och vad menar du med länge? Oj, länge. Alltså 2 dagar typ? Nej, inte så länge. Nej. Men typ en kafferast och lite till. Okay. Nej, men vi säger 20 minuter, en halvtimme då. Ja, ja. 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 Men vad, de ser, jag ser ju sen, de ser, nej, ut, vi, ser väldigt, ja, men mjuka och goda så där. Så antingen har man dem hela, eller så, jag tänkte faktiskt att vi ska bryta ner dem. Så de ser ut så här. Mm. Som om de hade legat i en gryta hur länge som helst. Så det ska vi göra. Och sen så ska vi göra bondbönstomp eller en puré, eller vad ska vi kalla det för? Med lite ramslök där då, som vi kan använda. Herregud vad gott. Så du tänkte be om hjälp. Och du sugen? Är du, ja, ja, jag är sugen på att verkligen, ja, hjälpa till. Och här har du riggat upp ett kök, ja, men precis. Ja. Vi ska steka lite, vi ska värma lite. Och nu är vi har ju bjudit in, vi blir ju 5 gäster. Ja. Så att, det är klart att vi har ju rätt lite grejer, så vi får nog dela upp det lite, 2 saker. Och sen tänker jag att vi testar. Mm. Men det låter jättebra. Vi hugger in helt, ja, enkelt. Men vi har ju då... Ska jag sätta dig lite arbete då, Hanna? Kanske, ja, men jättegärna. Jag ska faktiskt sparka av mina skor här, så, ja, jag kan, okay, sätta mig, ja, ordentligt. Då har vi ju de här bondbönorna. Det är egentligen åkerböna.
Pratade ni någonting om? Vi pratade om bondbönor där, ja. Precis. Så, Viola odlar ju bondbönor där nere. Och de flesta känner till den som en grön böna. Ja. Och en böna som har ett skal som man ska stå och plocka och skala. Man skalar i all oändlighet liksom. Men det här är alltså åkerbönor, den köper vi som torkad så här års då. Och den har jag kokat. Och den är faktiskt väldigt bra för man kan blötlägga den 20 minuter bara innan. Så det är inte det att man måste blötlägga dygn. Sen Nej. Är det väldigt bra att göra det. Ja. Och det här blir jättegott som mos. Och även istället för potatismos. Men det är otroligt smidigt som ett tillbehör, som en kräm till. Så det tänker jag, det behöver jag lite hjälp med. Så. Och så lite ramslök. Då kan vi ta lite den som du har där. Ja. Sen har jag ju faktiskt tagit med mig lite med då. Och jag tycker, jag brukar ha tyvärr då lite hundpåsar med mig. Men jag har lite pås i fickan är alltid bra att ha med. Ja, ja men så att man kan liksom plocka med sig man har. Och där har du, det är alltså ännu mer ramslök. Ja, men precis. Och jag tycker vi ska vara frikostiga. Ja. Och det är, en, det är nu man ska, och den är rätt svår att spara. Annars, man liksom, vad gör man med den? Man äter den färsk. Ja. Eller så, för det är lite... Pesto gör många. Jättebra också. Ja. Supergott. Så det här blir ju nästan en liten veganpesto då kan man säga. Mm. Ja. Så det är egentligen hjälpa mig att hacka den där. Ja. Så ska jag sticka nässlor. Och det har jag också. Och det är jättebra med de här påsarna när man har använt klart dem. Då har man ju dem som soppåsen sen. För det är verkligen superviktigt att när man, om man lagar mat ute, att man måste ju lämna det, liksom, man får inte lämna massa skräp och grejer. Så man plockar med sig det man tog med sig helt enkelt. Precis. Men du, jag tänker alltid på det här med nässlor. Alltså varenda gång jag ska plocka, att de är sticks. Hur plockar du? Alltså jag plockar dem typ i toppen så här liksom. Men vad, bränner du inte det då eller? Jo, det bränns lite grann gör det, men inte så farligt tycker jag. Okej. Okay. Så att, och det kan jag säga, när man äter dem här, när man steker dem. Ja. Det blir liksom att äta lite strömming. Det finns lite stick kvar. Ja. Men någonting som är kittlande gott istället tycker jag. Men gästerna kanske inte tycker det. Hur säger du det sen, Hanna? Vi får se sen om det sticks. Så det brukar jag göra. Och sen är det ju nu när de är så här små då. Mm. Som de är trevliga. Mm. Och det, jag vet inte, grönkålschips. Har du talat om? Ja, det är jättegott. Det är många som tycker det är jättegott. Det går jättebra, jag är likadant på nässlor. Jaha. Och bara på med lite olja då och så in i ugnen. Precis, rosta på dem lite grann och så torka ur dem. Det blir typ gratis chips nu då, om man skulle gå ut och jag tror faktiskt ännu nyttigare. Ja, nässlor är ju väldigt, väldigt näringsrika. Goda. Ja, men vad säger du? Ska vi köra igång nu? Jag sätter på den här lite grann. Då ska vi steka dem här lite. Ja, och du, jag börjar hacka dem här då. Ja, men gör det. Ska det vara stora bitar eller små? Så små som möjligt. Så små som möjligt. Och så tänker jag att om du tar... Ja, nu, alltså, vi är ju ute i skogen. Ja. Och sen tänker jag att vi ändå ska lägga det på den här tallriken. Och så ska vi mosa det här lite grann. Och nu ska vi se, jag har någon liten bestick med mig här någonstans, tror jag. Där. Mm, alltså det här luktar ju så gott. Visst är det gott? Ja, verkligen. Så att om du tar en gaffel där sen och mosar på det där, så blir det lite färg på dem. Så kan jag börja steka lite nässlor. Vad sa du att du skulle göra? Jag ska mosa dem här. Mosa dem där med lite grann. För om man hade velat så kunde man gjort en grönsaks... Eller vad säger jag, en ramslöksolja hemma. Och den hade man haft med sig istället för den här vanliga oljan då. För den ska vi stompa det här med. Men då blir det lite avancerat nästan när man ska göra den här lilla picknickkorgen med sig. Så man får ligga på. Men du tycker alltså att jag ska mosa det här med en gaffel? Jag får utklor och fyllt lite. Okej. Testa för att se om vi... Ja, det är lite kul. Den, Hanna. Vad sa du? Ja, visionen är den. Ja. Det ska gå. Vi får se här. Jag vet inte hur mycket mos det blir av det här, ja, du Patrik. Du släpper nog lite färg. Tålamod, Hanna, vet du. Det är bara mosa på. Så, ska det här se. Går rätt fort. Nu hettar vi upp den här. Ja, det där går ju snorfort. Ja. Så att, Men du, tycker du att det här blir mos? Ja, men kolla. Ja. Tids nog. Okej. Okay. Det skulle ju hjälpa till, sa du. Ja. Nu ska vi se. Men det här tycker jag nog är det bästa med att sitta ute och laga mat. Att det är så himla mysigt att pyssla liksom. Ja, men det momentet får man inte ta bort helt och hållet faktiskt. Nej, så även om man förbereder och sådär. Ja. Nu ska vi se så att oljan blir varm här då. Vet du vad Patrik? Ja. Jag tror att jag har kommit in lite frågor. Ja. Är du nöjd med mitt mos? Ja, du är jättefint. Absolut. Det är inte jättefint. Jo, men jag tycker att det är exemplariskt ut. Vi tar en fråga. Ja. Och så ska vi se här. Kör vi här då. Hur länge kan man plocka nässlor? Alltså du kan egentligen, vi vill ju ha de här spröda, goa som kommer på våren, säger man. Men det handlar ju inte om att, det är egentligen när de är nyväxta så har du slått eller klippt gräset eller någonting och kommer upp där. Du kan plocka hela året liksom. Ja, okej.
Så det går jättebra. Men sen är det ju mest liksom näring i dem just nu. Men de blir ju också ganska så här, de blir lite träiga liksom, ja, när de blir större. Så ja, det är ju de här små man vill ha. Ja. Och de, hur länge har vi dem? Nej, men det är nog bara någon vecka till. Ja. Beroende på vad det är i landet liksom. Exakt, ja. Ja. Men om vi är här så... Men nu har jag gjort en, det brukar jag om jag har med mig, salt och peppar. Som ja, man inte har, då är liksom en blandning. Ah, okay. Och det är likadant en vinaigrett här som jag, då är den färdig liksom. Så det har du förberett då liksom? Som en tv-kock, ja, precis, har han förberett. Nu ska vi se, nu har jag fått frågan här, kan man äta alla sorters kärleksört? Alltså jag kan ju bara utgå från vad jag äter själv. Och jag äter de kärleksörterna som jag vet om, den vilda och den som växer i trädgården. Ja. Ja, och jag tycker nog att den vilda är godare. Okej. Okay. Tycker jag. För mig som inte kan så mycket, så vad är en kärleksört? Alltså, nu ska vi inte springa ur bild då, Hanna, men den växer här. Precis. Okay. Så ja, det är en liten fetbladig växt som växer ofta i skuggpartier och sådär. Så att, men här är även i den här typen av vegetation som vi har här också. Då. Nu gör jag så att lägger jag i lite de här stekta, för jag tror faktiskt att vi ska steka på lite mer. Ja. Det krymper ju som sagt, va? Och lite. Okej, jag har ju då alltså försökt att mosa den här ramslöken. Den ser mer ut som att den har blivit. Nu ska vi köra på lite snart. Ja. Då är det de här bönorna. Och det är alltså de här mosade bondbönorna då, eller? Precis. Ska jag mosa det här med? Mosa på det där. Och sen tycker jag att du ska ta lite olja i det sen. Som hjälper att mjuka till det lite. Vad är det? Det är vanlig rapsolja. Aha. Det sa vi att vi skulle använda din, men jag tog faktiskt med mig lite själv. Ja, men det är jättebra. Så. Nu häller jag på lite olja. Jag kanske får ta lite mer här. Det är och ju... den är faktiskt jättetrevlig, kärleksörten. Men vad gör man med den då? Jag tycker den är trevlig att äta som den är. För att den är lite sådär... Den är, det är så mycket vätska i den. Så att den är god liksom. Och det är en god konsistens på den. Smakar okay, inte jättemycket. Och det är, så är det ju med de vilda örterna. Är ju, antingen är det jättemycket smak. Ja. Eller nästan ingen alls. Det är ju rätt mycket beskhet i vilda örter. Och framförallt när de blir äldre. Ja, du, jag tror också att det har kommit in en fråga här med bondböna. Ja. Så jag ställer den till dig. Det här med att koka bondböna verkar ju lite krångligt. Måste man inte skala dem massor när man kokat dem? Alltså, den gamla devisen säger att man måste. Jag tycker att det faktiskt kan vara lite gott det där yttre skalet om man säger. Okej. Okay. Men det är klart att den blir ju grönare och mjällare. Så det blir väl mer liksom det här klassiska franska köket som gör det. Vi har ju provat lite olika, men vi har även testat att ta lite olja och så rostar vi dem hårt i ugnen. Och då spricker det här skalet upp på ett rätt krispigt sätt. Då blir det ett krispigt hölje och så blir det då en, vad ska man säga, en lite mjuk kärna. Men okay, vi har pratat om, och det beror lite grann på när man skördar dem också. Ja. Ju äldre de blir desto mer sån yta blir det. Vi ska prova här i år och ta dem väldigt tidigt och äta hela baljväxten om man säger. Ja. Yeah. Men som sagt, det är ju när vi köper den som vi gör, eller vi får den från trädgården då. Vad tycker du om det här? Ja, men jag tycker det ser fint ut. Så får det vi kommer det mer frågor om bondböna. Ja. Kan man äta färska bondbönor? Ja, absolut. Sen tycker jag att men då är det återigen, då får man skörda dem lite tidigare. Och bondbönans grodd, du pratade om ärtskott där nere förut. Ja. Ja. Då är ju, alltså, du kan göra likadant på bondbönan. Jaha. Fast då steker du dem. Det är en... Vadå, du menar att jag steker dem innan jag odlar dem? Nej, alltså, nej. Du groddar den liksom. Okej. Okay. Då är den bondbönsgrodd och det blir ja, ju liksom en stor växt så här. Ja. Och den tar du, men då får du ju ingen planta utav det så att säga. Nej, okej. Okay. Nu bryter jag sönder lite morot här. Ja, men jag ser det. De ser och de är med sjukt goda utan den skalet på. Mm. Och sen är bara lite salt och peppar och rapsolja. Typ 200 grader i ugnen. Vad sa du? Säg det igen. Salt, peppar, rapsolja. Och hela morötter, 200 precis, grader i ugnen. Ja, i precis, ungefär, vad sa du, 20 minuter ungefär? Jag tror nog att de var där inne en halvtimme kanske. De ser väldigt, väldigt goda. De ser så här extremt mojsiga ut liksom. Ja, och det tycker jag är trevligt. Sen är det jättegott att äta grönsaker sådär. Vill du ha all den här? Oj, det är skit mycket. Jag är jättelångsam. Nej, ja, men det där blir jättebra. Tror du att det räcker? Ja, det tror jag absolut. Okej. Jag har fått fler frågor. Ja, lite. Kör. Nu kör jag lite morötter här så vi får dem lite varma och goda. Nu ska vi se. Jädra. Vi får nog sänka värmen här lite. Om någon anledning så
Här har vi fått en fråga. Har du någon gång gått ut i naturen och helt oförberett lagat middag på bara det du hittade i naturen? Nej, alltså... Jag har gått ut, framförallt svamptid så tar jag gärna med mig spritköket. Just det. Mm. Men då har jag med mig kaffe och smör. Ja. Alltså lite sådär basic. Men det är och macka till bröd, men inte helt liksom... utan någonting. Alltså, nej, men det vore roligt att testa någon gång. Ja. Det borde gå, men jag undrar hur mätt man blir. Ja, ja men det är precis. Men svamptid så kanske man kan bli ganska mätt i alla fall. Ja, och sen är det ju så att man kan ju bli mätt på rötter och sånt, men rötter ska man ju låta bli. Ja. Tycker jag, för att det ger vi oss på naturen för hårt. Så ja, men då har vi ju ingenting som kommer tillbaka. Nej, så rötterna ska man... Så det är därför den är ju dragen så här, men så skördar man ju inte ramslök annars. Nej, det får man absolut inte göra annars. Det här var Violas ansvar. Bra, ja men och det är ju ett jätte... Alltså, och du kan ju odla den hemma. Ja, då är det ju jättebra. Okej, vad gör... Nu ska du... Nu steker vi på dem här lite grann. Mm. Så sätter vi locket på den där. Sen har du quinoa där också som du har förkokat. Sen har jag quinoa här, ja. Och då har jag... Och det är faktiskt en svenskodlad quinoa. Det är jätteroligt att det börjar komma sådana grejer. Verkligen, verkligen. För vi köper så mycket svenskt vi bara kan. Ja. Och allt ekologiskt. Och det har kommit mycket nya spännande saker. Både på just de här bondbönorna jag har också. De är svenska med. Så det är jättekul att det kommer svenska baljväxter. Ja, verkligen. Det känns ju som att också det är fler folk efterfrågar det och blir mer liksom intresserade av den här typen av mat, så blir det möjligt för att få ta del av det. Är det där limsticken nu? Ja, precis. Det var faktiskt otroligt gott, måste jag säga. Ja. Det ska bli jättespännande att prova den där. Smaka den. Grejen är att limsticka är ju inte så att du kan gå till affären och handla den. Jag skulle vilja presentera den lite som en... Lite selleri bladpersilja. Mm. Det tycker jag att den smakar lite som faktiskt. Det är... Jag tror att den heter Maggi på tyska. Lipsticka. Lipsticka, ja, precis. Okay. Och Maggi finns ju ett tyskt buljongföretag som heter. Jaha. Så den används ju i vår matkultur som buljongförsäljning, som en umami-stärkare. Ja. Den är väldigt... När jag började använda den då var det nästan, då fick man ha extremt lite. Ja. Men nu tycker jag att det är kul att bara överdosera den istället. Så att det, för den har så otroligt... Men just umami är ju väldigt så här bra också till det i, när man lagar mer av... Alltså inte använder kött och så. Nej, men precis. För då behöver man ju ofta tillföra det lite. Så livstickan då helt enkelt. Ja, och fantastiskt att ha med när man mjölksyrar bönor. Om man nu skulle ha fått upp så mycket bönor när man har odlat. Ja. Lite livsticka, lite vitlök ihop när man mjölksyrar. Det blir en magisk kombination alltså. Du, jag tror att... Nu ska vi se, ska vi köra i lite här? Nu kör jag på de här. Kan man odla lipstickan i en kruka på fönsterbrädan? Alltså, jag säger ja. Jag tror att utgår man ifrån ett frö så ska det nog inte vara några bekymmer. Men annars, det blir ju, alltså den blir ju en fullvuxen lipsticka är ju typ 2 meter hög. Ja, för de vi såg där nere var ju ändå ganska stora också. De var inte 2 meter. Men nej, men de kommer ju... att bli det. Ja. Och blir en stor krona, så att det är klart att har man höga fönster så... En lipstickepalm nästan, ja, kan man få till hemma då kanske. Ja, men det ska i alla fall gå att få upp en liten, en liten typ skvätt. Groddar, det går jättebra. Okej. Okay. Och har man någon som man känner som har en lipsticksplanta som det blivit frö på, spar det fröet och så använder det som och groddar liksom. Så vi får jättefina goda groddar liksom. Bra tips. Vad tror vi om det här då? Det ser jättegott ut. Tror du att vi börjar bli liksom att vi börjar närma oss kanske en färdig måltid eller? Jag har ingen koll på tiden, men här har jag plockat lite på vägen hit då. Och detta är då? Då är det kirskål. Det är väl många som känner till kirskål, ja. Ja, det tror jag de flesta kan gå ut och plocka. Ja, och många så. Och sen har vi rödlöcka. Mm-hmm. Smakar lite selleri. Jag ska bara sänka ner. Får jag smaka? Ja, självklart. Och sen så har vi, nu ska vi se här. Jo, lite bresma finns här också. Men det var det jag åt där nere. Men den var jättemycket mindre den där nere. Ja, och det här är en bäckbresma. Mm-hmm. Den växer mer i våtmark och sånt där. Och den har det här lite pepparros, lite rädisa. Och det är det som är så roligt tycker jag att laga mat efter säsong. Att man liksom går suktan efter de där små odlingsplatserna. Det är ungefär som kantarellstället liksom. Ja. Oj. Nej, men man blir ju väldigt... Och där flög en morot ut. Ja. Vad tror du om att vi ska liksom börja... Tror det.
Och vad ska du göra nu? För... Nu ska jag smaksätta den här. Okej. Nu åker den lipstick. Lite lipstick kan vi nog ta på lite mer sen, tänker jag. Och snart ska vi också ropa upp våra gäster ju. Ja. Som ska ta del av det. Vi kanske kommer behöva laga på lite mer så att det räcker till alla. Men här har jag i alla fall ni fått nu se vad det blir av det här. Och sen kommer man ju också då få receptet på detta. Mm. Men alltså, kan inte jag få provsmaka lite? Det får du. Har du sked? Nej. För att jag har något här någonstans. Där har vi det. Så. Tackar, tackar. Och så ska vi, vet du vad vi gör? Så nu då ska vi ha så själva den här varma då, quinoa-salladen. Ja, jag tänker vi delar upp det här i två. Aha. Så får vi nog plats. Ser du, de här är som chips nästan. Ja, men det blev verkligen som chips. Och så ska vi... försöka få i det här. Det är fördelen med att vara i naturen då, om man skulle spilla. Att det bara ramlar rakt ner, precis. Ja. Sen kan man tänka mycket när man är i naturen att jo, men naturen tar hand om det, men det ser också så illa ut. Så att, man ska inte lämna massa matrester. Nej, jag tycker inte det. Nej. Och är det då på en plats där det kanske är mycket människor, då drar det till sig kanske lite ohyra och lite så. Ja, precis. Nu kör vi den här lilla salladen. Så. Det här ser så sjukt gott ut. Ja, men vi hoppas det. Ska vi lägga upp här lite... Jag glömde jag faktiskt smaka av. Ja, det... Det ska man göra. Nu får jag göra det istället. Ja, du får göra det. Okej. Okay. Så ska du ha lite sån där till också. Ja, just det. Det jag har motsatt och, som jag har känt. Och då är det om du... Åh, jädrar, kolla. Oj, nu flög din vinaigrette ut. Locket där. Men ja, så ska det väl vara, eller? Nu är det här liksom en provsmakad portion. Ja. Kolla. Okej, okay, nu provsmakar jag det här. Så nu är det då alltså en quinoa-sallad med... nässlor, typ nässlechips nästan, ja. Långbakad morot, lipstickvinägrett och sen ett stomp på ramslök och bonbönor. Ja. Så är jag rätt där? Okej, nu smakar jag här. Ja. Det måste jag också göra, så jag vet vad jag bjuder. Åh, herregud vad gott! Mm, det var skitgott. Ja. Jag måste bara smaka på det här också. Ja. Mm, det var väldigt, väldigt, väldigt gott. Men vi kan inte sitta här och njuta av det här själva, utan nu tycker jag att vi bjuder in... Viola, Anna och Jonas också. Ja, så får de här på kalaset. Ja. Viola, Anna och Jonas! Kom hit! Välkomna! Det här ska ni få smaka på. Det här var faktiskt otroligt gott. Jag säger inte bara så, utan jag är väldigt, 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 väldigt ärlig. Mm, hur mår ni? Ännu bättre efter det här, kan jag lova. Ja, men alltså, det var ju det. De här 45 minuterna gick ju väldigt, väldigt fort. Och tusen tack för att du har hängt med här på den här Green Talksen. Och håll utkik i Mölndal Energis kanaler, för det kommer komma fler Green Talks. Du får också ta del av det här otroligt goda receptet. Hoppas att du blir inspirerad till att odla mer, laga ut mat och allt möjligt det som vi har. Och gör din egen fjärilsrabatt också. Varsågod. Tusen tack för att du var med, och så får vi säga hej då. Hej då.